Cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet. De är iväg i V4:ans tredje avdelning till ledningen nummer 3 Preludio As. På utsidan 4 Linges Aladdin. Stor markförlust för 2 Terrific Pick i starten. Fram i rygg på ledaren 5 Vitality. Just nu i andra utvändigt 7 Twist and Shout. Tredje invändigt nummer 8 Jonas Sior. Sist på innerspår 1 Vergilius Boko. Ledande 3 Preludio As. Går ur den första svängen på väg upp till 500 meters passeringen med 4 Linges Aladdin utvändigt. Halvvarvet på 16,7. I rygg på ledaren följer 5 Vitality. Vi har andra utvändigt för 7 Twist and Shout. Ut i tredje utvändigt nu nummer 1 Vergilius Boko. Sist på innerspår 8 Jonas Sior. Drygt 1300 meter kvar till mål med nummer 3 Preludio As i ledningen. 4 Linges Aladdin på utsidan. I rygg på ledaren 5 Vitality. Andra utvändigt 7 Twist and Shout. Tredje utvändigt 1 Vergilius Boko. 3 Preludio As varvar på kilometertiden 18,9. Går strax ut på slutrundan i längdens ledning. Har på utsidan 4 Linges Aladdin i rygg på ledaren 5 Vitality. Andra utvändigt 7 Twist and Shout. Tredje invändigt 8 Jonas Sior. Tredje utvändigt 1 Vergilius Boko. Strax ut på den sista bortre. Med nummer 3 Preludio As i ledningen. 4 Linges Aladdin på utsidan. Då attackerar nummer 7 Twist and Shout i tredje spår. I rygg på ledaren 5 Vitality. Här kommer nummer 7 Twist and Shout. 1500 på kilometertiden 18,6. 7 Twist and Shout utvändigt 3 Preludio As. När vi går in i slutsvängen där bakom 5 Vitality. Från kön provar nu också ett Vergilius Boko i tredje spår. Fram på innerspår nu som fjärde häst nummer 8 Jonas Sior. Men det är 3 Preludio As som leder när vi kommer in för upplopp. Har 7 Twist and Shout på utsidan. Där bakom på innerspår 5 Vitality, 8 Jonas Sior. Det står mellan dessa fyra. Vi har mindre än 200 meter kvar. 5 Vitality ner på open stretch. 7 Twist and Shout i andra spår. 5 Vitality, 7 Twist and Shout. De är sida vid sida den sista biten. Men det är 7 Twist and Shout som avgör. Lopp 4, V4:ans tredje avdelning. Här är segrade nummer 7, Twist and Shout och Kristoffer Eriksson. Tvåa blev 5 Vitality, Stefan Söderqvist. Trea nummer 3, Preludio As, Thomas Dahlborg. Ordningsföljd 7-5-3. Segrande Twist and Shout är uppfödd i Italien. Ägd av Anders Kristensson tillsammans med
Lisa Riordan, tränad av Jerry Riordan och körd av Kristoffer Eriksson. Vi hälsar kretsen kring Twist and Shout välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Gratulerar, Mr. Kristensson Anders. Du lyser verkligen som solen i ansiktet. Ja, det gör jag. Jag är oerhört glad. Fantastiskt. Hur många gånger har du stått i vinnarcirkeln innan? Andra gången. På Jägers sist så var jag inte där live, så jag fick se det på datorn. Jag är lika glad varje gång. Hur upplevde du dagens lopp då? Nej, hon kom iväg bra och fick andra ut och jag kände att hon hade chans att vinna. Så att oerhört fantastiskt glad att få en vinnare. Varför blev du hästägare? Nej, säg det. Jag har varit intresserad av trav hela livet. Och fick chansen att Jerry och köpa in mig den här hästen. Så jag är jätteglad över det. Och det ångrar du inte då? Nej, nej, jag ångrar inte det. Nej, det gör jag inte. Är det lite extra roligt att vinna en sån här tät upploppsstrid? Ja, det är det. Det är ju oerhört spännande och det var inte jättestor marginal. Så att, det är fantastiskt. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Du står och hostar. Ja, lite förkyld kanske. Är det en mansförkylning eller är du sjuk på riktigt? Det är nu kanske lite mansförkylning, va? Så att, det är alltid värre än vad det egentligen är, men det går bra. Och då ska du inte tvista om du är sjuk, alltså dansa. Men det gick bra ändå. Ja, precis. Nej, men det är en bra häst. När de går när hon fungerar så är hon väldigt bra. Hon bitvis, några starter har hon inte fungerat alls, så då galopperar hon ju direkt. Så att de gångerna hon travar så är hon ju väldigt löpärlig i alla fall, så att hon går till mål. Hon är stark eller snabb? Bägge åker. Hon är väldigt bra på att hålla farten. Hon gick rätt så fort sista 7 gånger. Grattis. Tack. Kristoffer Eriksson, Jerry Riordan, Mr. Kristensson med Twist and Shout.